det här ärendet. Så är det. Låt oss istället gå in på dagens huvudämne. Vi pratar om kusingifte, klan, krig och skjutningar. KKK. Så blev Sverige tredje världen. KKS, det är ju det som KDS ville heta egentligen, men det var för nära KKK. Kuklux Sverige, var tanken. Var Levi Petrus. Kristna klanen Sverige. Var kristna klanen Sverige, ja, men det är någonting som jag funderar på att starta. Mm. Det här är ju ett stort ämne som vi skulle kunna liksom hålla på med. Vi skulle kunna serie om det här. Mm. Och det rör ju såklart vid många saker vi har pratat om, liksom vi ofta återkommer till. Men det är ändå en situation just nu i Sverige som kräver att vi försöker ta något grepp kring detta. Mm. Vi har dels då det här ständigt pågående och just nu eskalerande vad det verkar, gängkriget. Senast häromdagen då i måndags så hittade man en 13-årig pojke vad det verkar avrättad i Haninge. Och vi har tidigare läst om de här två typ 13-åriga pojkarna också den åldern som hittades i Nynäshamn respektive Norrort någonstans tror jag det var. Som ju då man säger att de har då man tror i alla fall att de har vägrat utföra något typ av uppdrag ifrån kriminella gäng. Mm. Och därmed blivit avrättade. Vi har den här unga mannen som var på väg till sitt jobb i hemtjänsten som avrättades i en port. Vad man vet finns absolut inga kopplingar till gängkriminalitet eller, och han är ostraffad och så vidare. Utan verkar ha varit då fel person, så att det var inte han man var ute efter. Mm. Och vi har sett massa sådana här. Vi har haft de här tonåringarna som har sprungit runt och skjutit med automatvapen mot dörrar, mot fel dörrar. Vi hade under ett tag så var det inne med att slänga in handgranater hos folk. Även där slängde man in handgranater hos fel personer, inom sin barnfamilj. Det är massor av sådana här saker. Och Sverige står ut i en internationell jämförelse när det gäller just den här typen av brottslighet. Man gör, ibland så, om man vill relativisera det hela, så kan man hänvisa till att Finland har högre mordfrekvens än Sverige. Mm. Och det är sant. Alltså de har fler mord per capita. Åtminstone var det så förra och förra året. I år får vi väl se. Det är sant. En helt annan typ av problematik som de får ta tag i. Men det är ingen som har den typ av gängkrigs problematik som vi har i Sverige i den utsträckningen. Och att så här unga barn och ungdomar springer runt och skjuter och avrättar och bombar varandra. Det är i det närmaste unikt för Sverige. Många andra mångkulturella västeuropeiska länder har liksom liknande miljöer. Men i Sverige har det liksom allting dragits igång på ännu fler cylindrar. Mm. Och liksom just det här mördandet, det urskiljningslösa mördandet i parti och minut. Ja, det är en annan sak som sticker ut, tror jag i alla fall, utan att veta. Men nu gissar jag lite grann. Men det är gissningar baserad på ändå att följa internationella nyheter. Det är att det har gått ner i åldrarna betydligt mer i Sverige än i många andra länder. Även om vi ser barn i Storbritannien som knivar varandra och så vidare. Så är det ändå. Alltså det är väldigt, väldigt udda att en 13-åring blir avrättad eller att de skjuter varandra på det sättet. Att de springer bara för att du sätter i perspektiv, en 13-åring, den här personen då som de hittade avrättad i Haninge, han har alltså precis börjat åttan. Precis, ja. Så att det är en ganska, eller en väldigt ung människa. Va? Ja. Och vad beror det på? Jo, alltså jag kommer att tänka på det. Som Aftonbladet eller Expressen, någon kulturjournalist eller ledarskribent skrev om hur han gick in till sin 7-8-åring och berättade att nu hade Einar blivit mördad. För det var hela hans liv. Den här musiken, gangsterrappen och du vet, para och gussar och liksom tjäna deg och döda och så. Det var hela den här pojkens liv. Vilket det är för väldigt många unga pojkar. Och då tänker jag att om 7-8-åringar, 9-åringar hamnar i liksom den här trollska mytvärlden som gangsterappen gör. Ja, jag tror faktiskt att där är ett av skälen till varför vi ser 12-13-åringar som blir barnsoldater för de här cyniska gängen. Mm. Ja, absolut. Och just den här
vad ska man säga, den här subkulturen och glorifierandet av den i statlig media till exempel är en starkt bidragande orsak. Jag funderar på det. Om du har en person, en 9-åring som du tillåter att sitta och lyssna på och liksom bli inspirerad av och liksom den här subkulturen och den här musiken som hör till det. Mammor och pappor som är okej med det måste ju vara minst lika okej med att deras barn kollar på våldtäktsporr. Men vad är skillnaden? Ja. Alltså våldtäktsporr som är skådespel, så att säga. Ja. Precis som man kan ju hävda att de här, vad de rappar om, är bara ett skådespel. Mm. Även om det finns kopplingar, ofta då, mellan de här rapparna och de kriminella gängen. De ofta rör sig i de här miljöerna. Precis som det finns kopplingar mellan de som spelar in våldtäktsporr och mens, så här, human trafficking och så vidare. Mm. Men det är fortfarande ett skådespel. Precis som gangsterrappen är ett skådespel. Och varför är det att konsumera musik om att liksom vara mördare och kriminell och så vidare. Varför skulle det vara mindre skadligt än att kolla på våldtäktsporr? Mm. Så du, kära pappa eller mamma, som låter dina barn lyssna på den här musiken, skaffa lite redig våldtäktsporr till barnen. Det är bra för dem, jag lovar. Ja, det. Precis lika bra som din övriga uppfostran. Precis. Ja, det är sant. Och det lägger ljuset på vad allting handlar om. Och det går ju ändå tillbaka till något de sagt flera gånger. Vi har varit naiva. Alltså den här pappan är ju naiv, eller den här Einar-pappan är naiv som tror att barnen inte påverkas av det här. Att barnen inte blir delaktiga i en sån värld på något vänster. Och svenska, både myndigheter och vanliga medborgare och politiker och så, de är ju alla naiva om de tror att inte det här sortens våld skulle kunna gå ner och hamna bland 11, 12, 13-åringar. Det sker ju på jättemånga ställen runt om i världen. Varför skulle det inte kunna ske här? Särskilt inte när de här människorna som det sker runt om i världen hamnar här i Sverige. Mm. Varför skulle inte det? Det kan man ju inte... Där får man ändå säga att folk, att vissa av dem är ju naiva med rättvisa. Alltså en vanlig medborgare, det är ändå den personens rätt att vara naiv. Men det som är farligt är att polisen säger att de är naiva. Mm. Hur fan kan de vara naiva? Eller hur kan de politiker som har ändå bestämt i slutändan att så och så många människor från de här konstiga delarna av världen ska komma hit, hur fan kan de vara naiva? Hur kan de tänka, nej men det trodde vi aldrig skulle kunna hända. Nu blir ju polischefer i och för sig också ledsna när det händer så. Ja, de blir ledsna också, hur fan kan de bli ledsna? Men jag vill bara att vi ska inte gå full, inte Christer Glenmark, utan vad hette han nu igen? Sivert Öholm här. Men det är en skillnad mellan WASP-konserter och påhittad satanism. Och det faktum att vi har en liksom kriminalitet som genomsyrar samhället. Sen men det är inte bara att den här musiken finns, utan hur den lyfts upp och glorifieras. Precis. Att Spotify lägger den i sina kurerade listor. Just det som de skickar ut till alla sina användare. Det här ska ni lyssna på. Att man liksom spelar den på P3, man ger P3 guld utnämningar och så vidare. Man har med de här människorna i morgonsoffor och liksom... Så att det är en stor skillnad där, för det fanns människor som lyssnade på den här teatraliska 80-tals satanistiska musiken och gick ut och gjorde idioti. Det fanns. Mm. Och blev inspirerad av det och liksom brände ner kyrkor eller vad det nu var. Oh ja. Det var betydligt ovanligare än vad du ser de här gängbrotten, men tänk dig att hela det mediala etablissemanget och kultureliten också skulle lyfta upp det här och berättat att det här är förortens Precis. Poeter. De berättar hur sanningen är för dem. Vi måste lyssna på dem. Mm. Jag vill bara säga det också. Pelle skriver, rock'n'roll och ungdomskultur sägs ju också ha varit grunden till ett sabbetssamhälle. Men det var ju skillnad, absolut, men det är också sant. En sån film som Grease är utan tvekan en del av ett uppror mot det traditionella samhället. Den här typen av James Dean-filmer och annat som kom var definitivt en del av att bryta ner den gamla auktoriteten, den traditionella västerländska synen när man förkastade allting. Nu kan vi lite i den här tiden titta tillbaka på det och se att det här var ju oskyldigt, de rökte lite och liksom...
ja, inte vet jag, Footloose dansade lite så att pastorn blev arg, va? Men visst är det en del av någonting. Men det är inte alls som man ser på samma nivå ändå. Mm. Utan det vi ser idag är ju inte helt annat. Och det vet vi också, för det spelas ju ut framför våra ögon. Vi har en 13-åring avrättad, vi har en oskyldig man skjuten i en trappuppgång. Man sköt en mor, vilket var bara för väldigt nyligen helt otänkbart i de här miljöerna. Framförallt i de miljöerna när du hade att göra med svenskar. Svenska kriminella, svenska gäng hade en annan syn på detta, även om det fanns sociopater och psykopater också förr. Som du säger, att förr då fanns det fanns alltid vakthundar. Jag menar, det fanns ju de som klagade på Grease, om vi tar den, ganska oskyldig film. Eller det fanns de som klagade på den tidiga rock'n'rollen. Det fanns de som klagade på allt som hände på 60-talet och så vidare. Va? Mm. Allting i filmväg och dataspelsväg och musikväg. Det fanns de här moralisterna som klagade på dem. Det fanns Sivert Öholm och grabbarna. Men nu är de alla, de är borta, avpoliterade, va? Ja. Och istället så sitter, som du säger, eller som vi såg i ett klipp här häromveckan, kultureliten, och sitter på bästa sändningstid och säger, ja, visst är han fascinerande, den här gangsterrapparen. Vi behöver moralister. Ett samhälle behöver starka moralister. Jag ska bli moralist. De måste väl också ha sin plats i alla fall, för att balansera lite om ett annat. Jag är numera moralist. Men, ja, det är bra. Men okej, det här är, och det är en, såklart en faktor i det här. Och det hänger ihop med så mycket annat. Det är ju så här, grunden i det här är ju den liksom totalt vansinniga massinvandringspolitiken. Och den är Sverige inte ensam om, även om vi även där har liksom, vi är på de mest extrema nivåerna tillsammans med några andra. Men det kombinerat med dels den massiva svenska välfärdsstaten och den här svenska liksom inställningen, först hade vi den här mångkulturella inställningen, att vi ska liksom se till att de här människorna inte liksom säger av sig sin gamla identitet och kultur, tvärtom ska de ha pengar för att upprätthålla den, därmed skapar man parallellsamhällen, motverkar assimilation och så vidare. Det, och sen också kombinerat med det här ständiga tjatandet om svenskarnas rasism, som inte bara gör att svenskar väldigt många svenskar har varit rädda för att säga någonting, för att de är rädda för att bli stämplade som rasister. Det har också gett ammunition till utlänningar och invandrare att känna att de är utsatta för rasism. Mm. Och dessutom, det är inte ens någon mening för mig att söka ett jobb, för det är bara, om jag och en svensk söker, då får alltid svensken jobbet. Att det där inte är sant, att det har motbevisats gång på gång på gång, spelar ingen roll, för det är det man har fått lära sig hela tiden. Och det i sig är, det blir en självuppfyllande profetia som föder ett utanförskap och ett hat mot majoritetssamhället och en hopplöshet inför framtiden som gör det mycket lättare för dig att hamna i de här miljöerna. Och som vi ser i de här gängkriminella miljöerna, så är det i första hand andra generationens invandrare, de som är födda i Sverige. Och så att alltså, allt har gjorts fel i Sverige. Mm. De öppna gränserna, den stora välfärdsstaten, det liksom oikofobiska ständiga uttrycket i media och från politiker, det kravlösheten, allting har man gjort fel, och nu börjar man skörda de första frukterna av det. En sak glömde du där, och det är att när man säger till invandrarna att du är ska jag säga, eller du har blivit rasistiskt utsatt, då ger man dem rätten att agera som det sker nu. Man ger dem rätt. Det är rätt att skjuta, kasta bomber, skjuta människor, släppa loss. För du har ju varit rasist. Ja. Då måste jag ju få leva ut mina problem som jag uppenbarligen har. Det funkar inte riktigt så, men man ger dem den moraliska rätten. Mm. Och det är det som De tar den moraliska rätten. Sen har man ju inte, alltså, och det var ju väldigt tydligt när Dan Eliasson var rikspolischef, återigen det här uttalandet när han står på bästa sändningstid i studion och säger, den här, vad har den här killen varit med om? Alltså han tar offret och kastar offret under vagnen och sen säger, den här killen som har gjort det bestialiska, vad har han varit med om? Det är det vi måste ta. Det har man gjort hela tiden. Och det börjar redan på 60-70-talet. Släpp fångarna loss, det är vår, sjöng de där jävlarna. Och inledde en idé om att offren är liksom
något vi ska förpassa, och det är gärningsmännen som vi ska ha. Man, jag menar, man hyllar ju Christer Pettersson, man hyllar Clark Olofsson. Det här är alltså sjuka jävla kriminella typer som har plågat människor. Och det blir någon jävla kultstatussymbol. Ja, vi vet att popkulturen är som den är, men det har liksom gått vidare och fortsätter vara det. Allt det här är ju ett bekymmer. Vilka förebilder har gammelmedia, populärkulturen och så vidare lyft upp som är moraliskt högstående, som är liksom, du vet, människor som väljer bort kortsiktiga njutningar, som liksom, du vet, vilka sådana människor har man lyft fram? Men det förhånas, Daniel. Förhånas, det finns inga. Vilka förebilder växer man upp med? Det är liksom Breaking Bad, knarklangare, det är gangsterrappare, det är liksom, eller människor som, du vet, gör sig rika på kriminalitet. Antihjältarna. De kan hylla sig ibland, men då måste de ha någon sorts åkomma. Alltså att de är autister, alltså, eller att de har något problem, och att det är synd om dem. För det är liksom, hela den socialistiska retoriken går ut på att det är vissa det är synd om, och de har all moralisk rätt. Nej, men i vårt fall, vår tid är invandrare mest. Och där ser man ju att med, och jag förstår det, de generationer som inte alltså som konsumerar populärkulturen idag och som inte är medveten om hur den såg ut förr. Men jag menar, återigen, man kan se de stora skillnaderna när du har då Miami Vice, när du har en Crockett och Tubb som bekämpar liksom knarklangande svin, som alltid framställs som svin i Miami. Och idag så är det, och det var mina hjältar, gav en viss moralisk kompass ändå. Medan dagens hjältar i allt väsentligt då är de som säljer knarket, den här skalliga jäveln i Breaking Bad eller andra, och våldet är mycket grövre. Och vi har med fascination och pirrande förväntan tittat på Narcos-serierna, som förvisso är väldigt ärliga och öppna om bekymren med detta och hur livet är. Men det är ändå så att man sitter där och hejar på Chapo Guzman och tycker, kom igen, vinn nu då för fan. Alltså, det är något sjukt de gör med våra huvuden. Det ska väl tilläggas att det fanns ju antihjältar förr i tiden också. Men 40-talet, det var ju så här film noir-typen. Absolut. Då liksom någon sorts nästan antihjälte blir huvudpersonen. Men det är helt uppenbart att han är inte Guds bästa barn. Han är lite av en skurk. Det syns i alla de här. Eller ungefär som James Bond. Vi vet ju alla att jag bara, vad fan, så där håller man inte på med brudar. Och så här håller man inte på med spriten. Och så här håller man inte, så där kör man inte bil. Om man är vanlig. Va? Det är bara James Bond som gör det. Han är speciell. Och det vet alla. Men det där har lite kodifierats om. Att skaka en martini. Men vad... För att den här situationen vi har nu. Vi ser den, vad jag tycker, och det är fler som säger det. En eskalering kring det här gängvåldet och så vidare. Och det är liksom ett problem som har legat och grott nu i ungefär 50 år. Så länge massinvandringen har liksom pågått. Och vi och folk innan oss, jag menar, så länge har det här pågått, varnade och sa. Men konsekvent tystades ned, förlöjligades, eller till och med fängslades. För att vi varnade om det och berättade att det kan inte fortsätta så här. Det kommer få de här konsekvenserna. Nu har vi de konsekvenserna. Och det är inte slut än, men vi har de konsekvenserna vi har nu, som är en direkt följd av politiska beslut under minst 50 års tid. Och nu sitter vi där vi är nu. Vad ser ni nu den kommande 10-20 åren, alltså kommande 3-4 mandatperioderna? Hur kommer det här att utvecklas? Vart är vi på väg någonstans? Jag vill först säga get out of cities. Kan du så get out of cities, alltså flytta därifrån. Nummer två skulle ju vara att hoppa på den analys som du, Dan. Jag tackar för att du passar en boll till ett öppet mål som du kom med tidigare idag. Vi satt och pratade om hur framtiden kommer gestalta sig. För att vi kommer få se med största sannolikhet nu, som du sa. Det är födelsedag idag, så att jag ger dig äran. Annars brukar du bara sno mina tal. Annars snor jag dina idéer oftast. Och ja, men du vet att det är den största äran att bli... plagierad. Nej, men det är att vi kommer få se att man då från regeringens håll på ett eller annat sätt slår ner på det här. Man kan inte låta laglösheten fortsätta. Det går inte. Utan man kommer på ett eller annat sätt slå ner. Och det är rätt regering för det. Det här är rätt regering som kan med Sverigedemokraterna i princip starta upp en
ett gendarmeri och köra på, för att det finns den typen av auktoritära och liknande drag där. Det skulle visserligen de andra kunna göra också utan några större åthäver. Men jag tror att det är något sånt vi kommer få se. Så kommer det lösa sig ett litet tag. Men ja. Jag håller med dig. Ut ur städerna, ut ur de områden där det här händer. Jag menar, det händer ju förbehållslöst överallt, slumpartat. Mm. Du säger själv att fel människor blir skjutna. Fel människor drabbas av de här bomberna. Fel människor råkar vara på fel plats. Och man är alltid på fel plats. Det kan ju hända när som helst. Och det där kommer givetvis hända mycket mer. Ungefär som det som hände i Uppsala här. Rädsla bland Uppsalas invånare. Jag vågar inte gå ut på kvällen. Folk kommer gå ut mindre på kvällarna. Hur går det för geschäften, för restaurangen och allt vad det är? Måste man åka taxi hela tiden för att klara sig? Jag kommer ihåg en vän när hon berättade hur hon var i Sydafrika. De var inne på bar eller där de var restaurang, och så var de tvungna att ha taxin där ute. De var tvungna att öppna, och så var de tvungna att springa ut trottoaren och kasta sig in i taxin, annars blir de rådade. Jag menar, är det så det kommer att se ut framöver? Det kommer inte vara riktigt så, men det kommer gå åt det hållet, och enda sättet det är att komma därifrån. Ja. Vad tror du själv, Dan? Berätta lite hur du tänkte där när vi pratade. Jo, nej, men absolut. Jag tror att man kommer genomföra närmast drakoniska åtgärder, för att man måste göra någonting för att liksom försöka få ett stopp på det. Det kommer inte lösa problemet, utan det kommer liksom skjuta det på framtiden. Man kanske kommer liksom massarrestera människor, man kommer ha poliser med liksom militariserad polis som går i varenda gatuhörn i vissa områden. Man kommer ha sina visiteringszoner, man kommer, snart har man fått igenom då, så man kan ha övervakning av människor som inte ens är misstänkta för brott, alltså telefonövervakning och så vidare. Och man kommer göra sådana saker som kommer leda till att vi för ett par år, eller ett gäng år, inte bara ett par, jag tror det kommer vara ett tag, som det kommer vara betydligt färre skjutningar och så vidare. Mm. Men det betyder bara, alltså det är bara att skjuta problemen på framtiden. Det kommer inte lösa problemen i grunden. Och en annan sak som kommer med det, och nu snor jag din tagning från när vi pratade tidigare, det är att när det blir mycket mer polisnärvaro och övervakning i städerna, då kommer kriminella utlänningar att söka sig ut på landsbygden. Den risken finns. Och det här är ju varför vi pratar om svenskar som vill ha svenska områden och säkrade områden utanför storstäderna. Måste bygga dem nu. Mm. Måste flytta dit nu och organisera sig. För att se till att det inte blir en plats. För att till exempel som här där vi befinner oss. Det är ganska, eller väldigt billiga huspriser om man ser till hur resten av Sverige ligger. Det är också mer, det är en risk att det kan bli attraktivt för kriminella att köpa upp hus för att kunna arbeta därifrån. Men då måste vi se till att de här områdena, att det inte är attraktivt. Nej, för där finns det 50 fria svenskar som inte kommer att acceptera det. Då hittar vi en annan by istället. Här vill jag också ta en annan aspekt av detta, och det kanske kan bli en liten segue till att vi går vidare. Och det här riktas till kvinnorna, våra kvinnliga lyssnare och tittare. Det vi har pratat om nu i den här kriminaliteten, det vi inte har pratat om, det är det enorma, enorma mansöverskott som är en demografisk verklighet nu och som kommer bli värre. Det betyder att vi kommer ha, precis som i Marseille, precis som i delar av Europa, män från tredje världen. Och då pratar vi många, många, tittar du ser ut på gatan i Paris, hemlösa. Gäng, stora gäng med en enda sak i åtanke, och det är att hitta kvinnor och göra vad de vill med. Alltså hela civilisationen går tillbaka, eller jag vet inte vart, går tillbaka kanske till och med fel. Spårar ur fullständigt. Och vi pratar alltså horder, vi pratar Taharush som vi läste om. Det är vardagen. Och du som envisas med att sätta din tilltro till den här moderna världen, till det här systemet, till din egen förmåga och vägrar se vart du barkar hän, kommer åka illa ut. För det kommer inte spela någon roll om det är 75 år. Det kommer inte spela någon roll om du är, liksom, ingenting spelar roll i den värld som kommer. Och vi ser dem, Lampedusa, 4 000 från Afrika, häromdagen Meloni släppte in dem. Det bor 5 000 på den ön.
Alltså, det här händer nu och du är nästa offer. Vi har tid, vi har möjlighet, men gör man inget åt det, ja, det är det. Och det här är någonting som man sällan pratar om, effekten av mansöverskottet. Mm. Det är helt sant. Jag vill bara koppla en sak till det du sa, att risken är att de flyttar ut på landet. Och därför bör man givetvis tänka lite, okej, när jag väl flyttar, kanske fundera lite på att jag flyttar. Ta sådana här ställen utanför Stockholm som ska ta Mariefred, kanske någon bit utanför Uppsala där. Det är ju dit de kommer hamna i första hand, de kriminella. För de kommer inte vilja vara hur långt ifrån Stockholm som möjligt. Eller från Göteborg, eller var de nu härjar. Utan det kommer vara ganska nära. Så det är, man kan vara strategisk nu om man är orolig. Man måste dels bygga nätverken givetvis, men dessutom fundera på var vill jag hamna. För det kommer eskalera det här efter, som du säger, en bit, att det dämpas ett tag och sen så kommer det komma tillbaka. Och då är det möjligt att de har sina utgångspunkter där då. Mm. I sådana städer. Småstäder som ligger där. Låt mig segwaya till en annan sak då. Med tanke på att det går att lösa det här problemet, men vi har ändå politiker som Annika Strandhäll. Och när jag pratar om det här mansöverskottet, vilka är det som kommer? Vad är det från vilken typ av kulturer? Ja, i Sverige har vi tydligen ett jätteproblem med vad? Jo, med kusinäktenskap. Kusingiften och vad som blir produkten av detta när man förökar sig. Det här är så roligt. För det här är en diskussion man hade i Danmark för typ 20 år sedan. Ja. Och då diskuterade man ju, för att man konstaterade, och det vi ser det i Sverige idag också, att människor från Mellanöstern och Afrika, just de här regionerna, det är inte bara inom islam nämligen, utan det finns också vissa kristna delar utav de här regionerna, så har man en mycket högre andel människor som behöver gå i särskola. Och det man konstaterar i Danmark, att som man, jag tror att rubriken var i politiken, tror jag det var, invandrarnas inavel kostar oss miljarder. Och det är för att det kostar oerhört stora summa pengar med människor som behöver den här extra hjälpen. Och vi som samhälle har ju sagt att vi är beredda att betala det för vårt eget folk. Om det är någon som liksom föds med handikapp eller på en olycka, så är det klart att den här människan ska få hjälp. Problemet är om du då börjar importera människor som producerar handikappade med vilja. För att vi vet, vetenskapen är så pass tydlig att risken är betydligt högre om du skaffar barn med din kusin. Speciellt när det börjar bli 8:e, 20:e, 30:e ledet av kusiner. Ibland är det något syskon, ibland också sådär. Ni producerar inte den bästa avkomman. Och så den här diskussionen hade man för 20 år sedan i Danmark. För det här är också en sån sak, vad som gör Sverige speciellt. Jämfört med andra länder. Andra länder som antingen inte haft en lika generös välfärdsstat eller lika uttalat självhat. Eller åtminstone inte en lika tillknäppt debatt. Danmark är ju ett sånt exempel där man lät debatten flyta på ett helt annat sätt. Vi i Sverige var helt chockade över att de för 20 år sedan kunde diskutera de här frågorna. Och så. Det är tydligt att Danmark har ju inte löst sina invandringsproblem. Men de har inte de problem vi har i Sverige. Nej. Och vad, när du säger det, knäppa till debatten. Vad är det som sker just nu? Vad försöker Annika Strandhäll göra annat än att bara strypa debatten direkt genom att kalla det för skitfrågor? Det här är ju så oerhört. Det här är ju så pinsamt. Det här är alltså en av de mest inflytelserika. Hon är ordförande för S-kvinnor. Hon är en av de mest inflytelserika inom socialdemokratin och har varit minister vid åtskilliga tillfällen. Bara det som sista sån där att jag petar på er lite. Tänk då att det här mansöverskottet och de här horderna jag pratade om består av den typen av avkommor som vi nu ser. Det är vad som möter framtiden. Så att varsågod att agera efter det. Nej, men Strandhälla här då. Och det här visar också att de kommer inte göra någonting. De skiter fullständigt, och det är feminismen. Feminismen skiter fullständigt i om unga eller äldre kvinnor råkar illa ut. Det är inte det, har aldrig handlat om det liksom. Och det är jättetydligt här. Och den här människan. Varför får hon fortsätta? Varför sättes... Jag tror att hon syns. Och det betyder mycket för sossarna. Så jag tror att de låter henne härja. Jag menar, ta hennes motsats på moderatsidan. Vad heter han? Iranien. Hanif Bali. Tänk om han var lika wild som henne. Då skulle ju Hanif Bali dock borta i Moderaterna nu. Ja, det är väl det. Ja, precis. De gjorde sig av med honom. De var tvungna att göra sig av med honom. Jag tror ju, det här är ren spekulation, så nu är spekulationshatten på. Men jag tror ju att hon har
komprometterande uppgifter på andra i sossarna. Mm. Hon hade ju en affär med Morgan. Ja. Vilka mer har hon haft affär med? Vilka inom ledningen har varit otrogna med henne? Mm. Jag vet, alltså, det här är bara en spekulation, jag vet inte det här. Men eftersom att hon verkar ju ha helt fritt koppel. Alltså inget koppel. Det står här, N.A. Sarave skriver Strand eller verkligen inte den vassaste kniven i lådan. På ett sätt, nej. Men på ett annat sätt, jo. Men det är också väldigt intressant med den här diskussionen då, för att en sak som då regeringen gått upp med är att de ska förbjuda kusinäktenskap. Mm. Och tanken med det är ju dels då det här att man inte ska skaffa barn med kusiner. Men det är ju också, man tror ju då, och det här är också så roligt, så typiskt den svenska naiviteten, att det här ska kunna då slå sönder klanstrukturerna. För det är en ganska vanlig del i liksom ett klanbygge, att man håller sig i familjen, så att säga. Och den enda anledningen att gå utanför familjen, det är för att bygga diplomatiska relationer med en annan klan. Och att det här då skulle kunna motverka det här på sikt. Men det är ju inte ens att sminka en gris. Alltså det är ju liksom, det är hälla lite färg på en gris och tro att det blev en älg. Liksom, det kommer inte lösa det. Men det gör ju inte att det är en skitfråga, som Strandell säger. Eftersom att det finns ju en poäng i att vi har inte behövt förbjuda kusinäktenskap. Det har varit lag ganska länge i Sverige nu. Eftersom att det är ett icke-problem. Sen importerar vi det problemet. Ja, då behöver vi kanske ha den igen. Om inte annat för att skydda barnen som blir till genom detta. Om man bara ska se det liksom ur det perspektivet. Men då Strandell har ju då gått total Strandhäll på Twitter. Hon skriver till exempel så här då: skönt att ni fokuserar på de tunga samhällsproblemen, danstillstånd, snuskatt och kusinäktenskap, varje svensk stora bekymmer i en tid av ekonomisk kris. Det är ju klassisk whataboutism. Alltså, eftersom att ni gör det här, varför gör ni inte istället det här? Så kan man ju alltid säga. Om du säger så här: ja, men jag gav 50 kronor till gatubarnen i Litauen. Ja, men varför gav du inte, det finns ju fler som svälter i Gambia. Varför gav du inte till dem? Då är det så här, för att man har gjort en bra sak, men du kunde gjort en annan bra sak. Och ska bara komma ihåg det, att det hon skriver kommer då alltså från en kvinna som tillhör ett parti som kräver att det ska vara danstillstånd. Ja. Hög snuskat. Ja. Jo, men alltså, det, ja. Och att man ska få gifta sig med kusiner. Vad fan är det för jävla parti? Sofie Löwenmark då, som ju, hon är väl engagerad i det här stiftelsen Doku, va? Och hon har ju pratat mycket om det här med hederskultur och så här, inom de här invandrargrupperna då. Då skriver hon: ser du inte problem med de utbredda kusinäktenskapen i dagens Sverige? Så säger hon: nej, jämförelsevis är det en genuin skitfråga. Återigen, inställningen då att det här är en skitfråga, okej. För nu, vi ska prata om det här någon annan gång, det här transkriget. Nu är ju argumentet för varför vi inte ska kritisera att man ger pubertetsblockerare till barn. Det är ju då att, men det är så få det handlar om. Varför ska ni bry er? Varför ska ni bry er om det här? Jaha, men det var jätteviktigt att driva igenom en lagförändring om att de här människorna skulle få byta kön. Jag tror att det är fler som utsätts för kusinäktenskap i Sverige än vad det är barn som vill byta kön. Det tror jag. Ja, definitivt. Hade hon haft samma argument då? Det här är ju en skitfråga. Det är ju jättefå det handlar om. Och kommer du då ihåg att vad det handlar om är ofta 12, 11, 10-åringar som tvingas gifta sig med långt mycket äldre män. Och till skillnad från hur man gjorde faktiskt förr i världen när de inte skaffade barn, så i de här kultursfärerna så är det fritt fram att skaffa barn så fort hon börjar blöda, så att säga. Ja, självklart. Och det är inte en skitfråga, utan det är ett stort samhällsproblem. Du pratar lite om vad blir konsekvensen av att man får ett samhälle med många sådana här kusinbarn som har lägre IQ. Jo, det blir, man måste då välja. Ska vi ha en mycket, mycket större utvecklad särskola? Mm. Men det går inte att ha samhället så. Alltså lägger vi dem i vanliga klasser. Mm. Och så kommer alla skolor vara fyllda med kusinbarn. Och tänk då när... Och vad händer då med skolan? Jo, den faller ännu mer och blir ännu lägre. Och vad leder det till? Jo, lägre utbildning, mindre kunniga människor, ett sämre samhälle. Och tänk då hur lätt det är för nästa kurdiska, kanske kommer kurdiska strutsen eller någonting och säger: här, skjutvapen, ja, de där precis. Grabbarna, kusinbarnen, de har ju inga spärrar, ingenting. Nej. Och Sofie Löwenmark fortsätter då: jag har läst hundratals och åter hundratals hedersrelaterade LVU-domar där hot om tvångsgifte med kusin nämns. Och då är det endast toppen
av ett isberg som hamnar där. För att endast nämna ett av problemen med kusingifte. Det är allt annat än ett randfenomen och en skitfråga. Och då svarar Strandell, jag vet var du står. Jag gör inte det. Det som denna typ av frågor piskar upp mot vanliga muslimer som försöker skapa ett schysst liv är helt oproportionerligt. Ni går högerextremisternas ärenden. Jag kommer aldrig acceptera det. Ingen har nämnt muslimer. Nej. Innan Strandhäll. Det här är precis, du vet, som när Hammarby och AIK alltid kastar in bananer när Djurgården kom in på planen för att de är aporna från Skansen. Mm. Djurgården fick en svart målvakt. Ja. Hammarby och AIK fortsatte kasta in bananer när de kom in som en rolig grej. Ah. Här har ni apor. Aftonbladet. Rasism! De kallar den svarte mannen för en apa. Ja. Det där hände i ert huvud, inte i vårt. Nej. Precis samma sak i det här. När Annika Strandhäll och kusingift tänker hon, muslima. Jag fattar inte hur de lever, de här människorna. Men det är så här, den vita, liberala, vänsterliberala kärringen. Liksom. Det här är alltså världens värsta varelse. Den här typen av människor, vi ser dem i USA, libtards av olika slag. De här som sliter av sig kläderna och sitter och skriker på stan. Och, alltså det är något psykotiskt över de här. Det är någonting som har hänt. Alltså. Jo, men man ser, alltså, hela ens argumentation handlar om jag bara säger vad jag känner för. Mm. Jag menar, hon sitter ju krökar samtidigt. Ja, det är ju hur hon är. Liksom. Hon var ju inte på riksdagens öppnande dagen efter. Nej, precis. Ja, det fattar vi ju. Nej, men hon, det är det jag menar, det är liksom smått ofattbart att de låter henne hålla på, sossarna, men det är antagligen för att hon drar så många människor. Så ska hon försvara sig, sitt tänkande. Ja, och då svarar Sofie Löfvenmark så här, vi talar om kusinäktenskap, inte om muslimer. Dina fördomar får stå för dig. Absolut, Sofie. Jag har levt över 30 år av mitt liv i nordöstra Göteborg. Uppväxt, varit gift där och arbetat i Angered. Min familj bor där och inte utan kulturkompetens. Så försök inte ens köra den argumentationen med mig. Det funkar inte. Men det är ju helt rubbat. Här är en människa som jobbar med det här. Ja, ja. Och hon bara säger, du dum i huvudet. Jag har varit i Angered en gång bara där. Jag kan allt om kusingiften. Jag har kulturkompetens. Ja. Ja, det är så jävla dumt. Sen skriver hon vidare. Men jag vet också att den argumentationen ni för gör inte att de flesta ser syrianer framför sig, vilket du vet. Ställ dig istället på alla fantastiska invandrare sida som oavsett om de är kristna eller muslimer försöker skapa ett gott liv för sig själva och sina barn. Men okej, okay, de här fantastiska invandrarna som försöker skapa ett gott liv för sig själva och sina barn, de? Har de ett problem med att man förbjuder kusingifte? Inte ett dugg. Det tror jag inte. Nej, är du de så här? Ja. Så... på vilket sätt är det här att vara emot dem? Sen är ju det en sån jävla liten grupp också. Alltså, det måste man ju någonstans kunna vara ärlig med. Ja. Men hon, alltså det är ju en fantastisk konversation att titta på, speciellt när Tjernobyl kommer in i... Ja, det kommer här. Maria Hind alias, hon är också engagerad i de här hedersförtrycksfrågorna. Alltså. Ja. Hon skriver, ibland borde man låta bli att kommentera saker man inte har någon som helst susning eller kunskap om. Mm. Strandhäll. Okej, okay, jag har nu i och för sig varit ansvarig för svensk sjukvård och forskning under ett antal år. Men jag antar att era känslor, engagemang och ögonblicksbilder kring detta toppar det. Tack Maria. Vet, hon sitter där och bara... Och nu är vi framme vid 11:30 på kvällen. Ah. Ja, just det. Ja. Vad är det de brukar säga, de feministerna, om härskartekniker? Och excellera. Ja, men det är verkligen bara... Hon är verkligen så här, ni små pöbelmänniskor, jag har varit ansvarig, jag vet, jag har sett på facit. Maria, lilla gumman, det är nog bäst att gå och sätta dig där borta. Mm. Och då, just det, Sofie Löfvenmark hänvisar då till en dokumentär. Jag vill nästan gå in på den här hela konversationen, för den är otrolig. Det här är bara för att ni ska förstå att det här är något av de högsta, alltså det här är en person som har varit minister i åtskilliga tillfällen. Hon skriver så här, Sofie Löfvenmark lämnar ett dokumentärtips till dig. Reporten med pakistansk bakgrund kommer själv från en familj med sorgliga följder av kusingifte. Det räcker med att hända inte för att nå upp till din nivå av kulturkompetens, men dokumentären skildrar många röstigheter med erfarenhet av fenomenets negativa inverkan och kan kanske ge dig en ny reflektion trots allt. Här är en dokumentär på Netflix. Då säger hon, har sett detta Sofie, behöver inte dessa tips som inte heller är vår situation. Vet också att när jag själv hänvisade till en Netflix-dokumentär så ägnade dina vänner i dessa medier månader åt att tala om hur lågbegåvad jag var just därför. Gud. Det kommer du nog slippa, kan jag tro, med konspirationen mot henne. Kommer ni ihåg hänvisandet till
Vet också att när jag själv hänvisade till en Netflix-dokumentär. Jag tror den låg på HBO för övrigt. Mm. Det var alltså Tjernobyl. TV-serien utav Stackabo, Johan Renck. Ni vet, gamla Stackabo. Hans TV-seriens dramaserie. Och då svarar Sofie Löfvenmark. För det var ju det folk gjorde sig lustiga över, att hon hänvisade till en dramaserie som liksom källa för en att, dramatisk tolkning av precis. Där till och med han själv, skaparen utav det, varit ute och sagt att det här är min liksom hur det, vet, det här är inte en dokumentär. Nej. Och då svarar Sofie Löfvenmark: HBO:s TV-serie Tjernobyl är ingen dokumentär utan en dramaserie. Och då blir Strandell helt tokig. Ja, för det är ju inte återgivning av vad som har skett. Menar du det? Att det är påhittat? Seriöst? Nu då måste någon ny komma in här och lugna ner henne. Katarina Örtendahl Ryli. Hon svarar: Annika, ingen menar att Tjernobylkatastrofen är påhittad, men serien var ju de facto en dramatisering. Så, och det är skitarg för att hennes folk har varit arga, för folk har retat henne för att hon hänvisar till den dokumentären som inte var en dokumentär, men hon menar att det ändå är en dokumentär, för Tjernobylkatastrofen har ju hänt på riktigt. Vad är klockan nu på dagen när hon skriver det här? 9. Ja, det här är lite tidigare, det här är ju 9:15. Ja, hon har nu, bara börjat. Snart ser man bara en röd fläck. Det är helt otroligt. Det här är alltså, den här människan har varit minister. Jag måste säga att det har hänt att jag har skrivit, alltså jag har gjort bort mig på nätet. Jag har liksom tweetat något som var helt fel eller sådär. Och jag skäms ju varje gång som en hund. Och jag försöker ta bort det och radera allting och sådär. Aldrig skulle jag framhärda om jag liksom såhär, kolla den här dokumentären om, den heter Star Trek. Handlar om Elon Musk. Jag skulle bara, förlåt, jag är dum i huvudet. Och så skulle jag aldrig ta upp det. Men hon framhärdar. Men vet vad jag tror? Jag tror att Annika Strandhäll fortfarande tror att Blair Witch Project är på riktigt. Att det var att de hittade en kamera. Kommer ni ihåg den filmen? Mm. När de hade som en handkamera där allting var filmat. Och då skulle det ju vara lite av mystiken kring det här på 90-talet någon gång. Var ju så här: är det kanske en riktig film som de har hittat? Det är uppenbart att det är skådespelare såklart. Men hon tror nog fortfarande att det där är en upphittad kamera. Med liksom. Ja. Definitivt. Ja. Ja, men, och det är den här typen av, nu är hon ett extremfall då, men det är också sådana människor som uppenbarligen då hamnar som ministrar i regeringar. Och det är ju skrämmande på många sätt och vis. Och där man inser just att de här ministrarna, de är på många sätt och vis sämre än liksom Conny Doja som sitter på bänken i Hökarängen. Ja, alltså jag skrev igår av en annan anledning, och det här är något jag kommer använda mig oftare av, tror jag. De här 349 som sitter i riksdagen, de sitter ju inte där för att de på något sätt har bevisat sig vara bäst på hur man styr ett land eller bäst på hur man gör en budget. Eller det är inte så att de har tagits ut för att de har klarat något prov bäst eller någonting sånt. De sitter där för de har varit bäst på att spela spelet genom ungdomsförbund och parti och du vet, göra allt det där. De är glorifierade Robinson-deltagare. Det är liksom, det är ett gäng, det är 349 docusåpatöntar som sitter och bestämmer över Sverige. För det är uttagningsprocessen dit. Det, visst, absolut, man kan hävda, ja men alla får ju gå och rösta på liksom vem som kommer in i riksdagen. Ja men vem är det som sätter listorna? Vem är det som liksom väljer vilka vi har att välja på? Jo, det är hela den här partistrukturen där du både ska lära dig att slicka uppåt men också ha vassa armbågar. Du ska lära dig att ha skit på folk, du ska lära dig att bilda pakter så att du sen under örådet kan liksom rösta bort dem som hotar din framtida makt. De är glorifierade jävla Robinson-deltagare. Problemet är att de sen har makt att bestämma över oss. Ja, det syns ju alltid när byter roller inom regeringen. Arbetsmarknadsministern blir kulturminister plötsligt. Det är rätt ofta de där grejerna händer. Ja, men du har ju varit den ministern förut. Ja, men nu får du den här. Du är ju bra på att vara minister. Det är ju deras argument ungefär. Alltså det håller ju inte att ha ett sånt samhälle. Nej, alltså och man skulle kunna hävda då att man, vet, som chef för en myndighet, men om så att det är någon som har
decennier utav ledarerfarenhet av stora organisationer. Mm. Man säger, men du kan passa bra att leda den här myndigheten. Men här handlar det ju om människor som allt som oftast har misslyckats på de områden. Men nu har man då en ny chef för Migrationsverket, ny generaldirektör. Nu pratar vi inte politiker, nu pratar vi tjänstemän. Som tidigare har varit då generaldirektör på Arbetsförmedlingen. Mm. Hur jäkla bra har Arbetsförmedlingen fungerat? Ja. Nej, men Dan Eliasson är ju klassiska exempel på det här. Ja. Han går in i myndighet efter myndighet och liksom saboterar det. Jag tror att det är deras, det är deras torpeder, det är deras jobb. Jag är ju Thornberg nu också. Men jag tror att det man kan konstatera med det här, det är ju det som du säger där, Jalle, att det kan inte fortsätta så här. Och det kommer inte fortsätta så här. Alltså korthuset kommer att ramla för att det går inte att upprätthålla över tid. Det kommer bli en dödsryckning, det kommer bli, och den kan pågå under många, många år. Icke att förglömma, det är ett robust samhälle i grunden. Ett väldigt robust samhälle som det kommer ta tid att erodera ner. Mm. Men det kommer inte hålla ihop. Och med vetskapen om detta, och återigen då, som sagt, allt vi har sagt i 30 års tid har gått i uppfyllelse, så att det är dags att lita på vad vi säger. Ja. Så finns det bara en väg framåt, och det är den vägen som vi faktiskt flaggar för. Det är friasverige.se. Välkommen att titta. Innan vi avslutar det där, jag måste bara säga att det är inte bara sossarna som gör sådär. Det är bara, se på vår dagens regering. Nej. Ebba Busch, jag menar, hon är energiminister. Mm. Är hon lämplig på den posten? Mm. Absolut inte. Mm. Hon är helt värdelös. Hon kan ju ingenting om det ens. Mm. Så det är ju det är hela kulturen i Sverige. Ja. Mm. Nej, och det, jag såg kommentarer från Wergenstein i chatten att jag skulle hellre ta 349 slumpvis utvalda i riksdagen. Och det är faktiskt en bra poäng. Det är nog ett bättre system. Och framförallt så finns det många andra system utöver det här partiväldet. Igår pratade vi om vikten utav att liksom monarkin, och att behålla det som en balanserande effekt mot politikerna. Vi har tidigare haft skråriksdag. Man skulle kunna ha en kombination utav, du vet, under- och överhus. Alltså man behöver den här balansen. Men i Sverige har man tagit bort alla dem, framförallt 1974. Man tar bort alla de här kontrollmekanismerna så att partiväldet helt kan ta över makten. Mm. Och det var ju det är socialdemokraternas revolution som sker där. Och vi har nu 8 partier i riksdagen, men inte ett enda av de partierna arbetar för att förändra det som socialdemokratin förstörde i mitten på 70-talet. Nej, men precis. Alltså jag tror ju någon form av culture, storage eller liknande. De som står upp när allting är klart, de får sitta, man får slåss för eller någonting. Let's get ready to tremble. Det var han sa. Ramble. I Peking. Let's get rambled. Nej. Let's get rambled. Mycket, mycket förvirrande. Oh. Ja, vi kommer lämna det här ämnet för den här gången. Men vi har ju mycket, mycket mer att prata om. Och den här sista delen är ju som vanligt då enbart för dig som är stödprenumerant. Mm. Så stort tack för att du stödjer arbetet. Om du inte redan gör det, gå in på svegot.se/support och teckna en stödprenumeration, så får du tillgång till hela det här och alla andra avsnitt i efterhand. Och du gör det möjligt för oss att fortsätta med dagliga sändningar. Så att nu tackar vi och säger hej till er som inte hänger vidare. Och så är det bara stödprenumeranterna kvar. Och så trycker jag på den här knappen.